Hejsan, det är jättekul att se att det är så många som är här. Vi har fyllt huset i träff. Det är jättebra. Vi ska köra igång nu. Jag heter Enzo. Jag är 22 år gammal. Jag bor här på Trondheimsgatan, Husby, och aktiv i Norra Järva stadsdelsråd som arrangerar den här kvällen och bjudit in den nya majoriteten i stadshuset. Och vi kommer börja med ett litet intro och berätta vad den här kvällen går ut på och vad Norra Järva stadsdelsråd är för någonting. Yes, tack så mycket. Hej allihopa, hjärtligt välkomna. Också jättekul att det är så många som har kommit hit för att man är engagerad i sin stadsdel och vill se om den och vill veta vad de nya politikerna i Stockholms stadshus har att säga. Jag tänkte också börja med att välkomna de nya politikerna och presentera dem. Vi har Emilia Bjurgren, arbetsmarknadsborgarrådet från Socialdemokraterna. Vi har även skolborgarrådet Olle Burell, också från Socialdemokraterna. Vi har även bostads- och demokratiborgarrådet Ann-Margret Wi från Vänsterpartiet. Och sen har vi Avar Persi från Miljöpartiet, sitter i Spånga stadsdelsnämnd. Sen tänkte jag presentera lite vad vi i Norra Järva stadsdelsråd egentligen gör för något. Och vi är en grupp aktiva personer i Husby som började aktivera oss efter kravallerna förra året. Där 68-årig man sköts till döds av polisen och där gick flera krafter ihop för att på ett demokratiskt vis rusta upp förorten och kolla vad vi kan göra för förändring och driva gemensamma krav och positiva förslag när det gäller jobb, en likvärdig chans till utbildning och en bostad som vi alla kan ha råd med och trygghet och social upprustning på våra villkor. Ja, vi gör det här för att vi kan inte längre se på när Stockholm slits isär av ökade klassklyftor och inkomstklyftor. Jag menar, vi är inga meningslösa offer. Vi har här i Husby en lång tradition av gemensamt agerande som kunnat samla stor kraft, och det här är innan bilbränder. Så var det när till exempel Svenska Bostäder och Stadshusets mest extrema planeringar på rivningar och riksrenoveringar till nyproduktionspriser stoppades av starka lokala protester 2007-2008, som många säkert här minns. Också försöket att privatisera driften av Husbybadet har också stoppats, och försöket att bryta med trafik, med den trygga trafikseparieringen. Alltså, det handlar om att lyfta gatorna och ta bort gångbroarna för mer spännande bemöten mellan gående och trafik, vilket var ganska sjukt. Svenska Bostäders gårdar i Husby har idag rustats upp och en omfattande renovering påbörjas av husen. Men det är ett visst mycket begränsat inflytande för de boende, och det är bara i detaljfrågor. Men av de sociala lift som utlovades syns mycket litet. Många låginkomsttagare drabbas också hårt av Svenska Bostäder. Ombyggnadsarbeten följs av 20% hyreshöjningar. Vi lever i ett Sverige och ett Stockholm där de välbeställda har gynnats, men där den gemensamma välfärden undermineras av nedskärningar och privatiseringar, samtidigt som det råder en stor brist på bostäder. Stockholm är en bra stad, men klyftorna har ökat mer i Sverige än i något annat land i OECD och mest i Sverige här i Stockholm. Och arbetslösheten, den har bitit sig fast i våra förorter. Skolresultaten har fallit, även om Husbygårdsskolan de två senaste åren förbättras. Stockholm är idag Sveriges mest segregerade stad. Och när hela staden segregeras i allt snabbare takt är det de boende i förorter som Husby, Järvas förorter, som drabbas allra värst. Här i Husby har vi under Järvalyftets tid förlorat Dalhavsskolan, vi har förlorat stadsdelsförvaltningen, barnmorskemottagningen, barnavårdscentralen, landstingets stora vårdcentral och postservicen. Samtidigt har äldrevårdsomsorgen privatiserats till flera privata aktörer som ofta saknar kollektivavtal. Många av skolbarnen har också skingrats åt alla håll genom det så kallade fria skolvalet, samtidigt som vi har sett att skolresultaten har fallit. Och i Husby, som ursprungligen hade talrika och välbemannade kvarters- och fritidsgårdar, har idag en brist på möteslokaler och offentliga rum. Detta har bland annat gjort att Husby Träff har flyttats till mindre lokaler, och med detta i bagaget bjuder vi in till samtal med de nya politikerna ikväll i Husby Träff.
Tack så mycket Enzo och Veronica. Jag heter Arne Johansson och ska fungera som diskussionsledare här. Jag är ordförande också i stadsdelsrådet här. Vi har tänkt lägga upp det här. Alltså, vi har begränsat med tid. Vi har 3 borgarråd och vi har Awad också från Miljöpartiet som är här. Vi tänkte då att vi skulle lägga upp så här att vi har en panel med förberedda frågor som har... Det här är frågor som har diskuterats i månader inom stadsrådet. Och som vi tycker det är angeläget att få ett tillfälle att föra fram det här ordentligt. Så vi har några frågeställningar, komplexa frågor. Vi börjar med en del jobbfrågor. Vi fortsätter med en del skolfrågor. Vi fortsätter med en tredjedel boende- och demokratifrågor. Och sen, när den utfrågningen är klar, så om vi har tid över så blir det en allmän diskussion på slutet, efteråt. Men vi tänker oss att jobbfrågorna kommer att ställas till Emilia i första hand. Hon får svara på alla jobbfrågorna. Olle får svara på skolfrågorna, Anna-Gret på boende- och demokratifrågorna. Och sen kan alla 4 här i slutet kommentera. Även på de områden som inte är egna så att säga. Om ni känner att ni behöver det. Och sen, vi är många här. Men för att få en struktur på det här så tänkte vi att vi ska köra på det här sättet. Och sen hoppas vi att det blir tid sen på slutet för en kortare allmän diskussion i varje fall. Är det okej? Okay? Ja. Jättebra. Då ska jag börja med att presentera första frågeställare som är Diana Gorges. Hej. Varsågod. Ställ dig upp Diana så ser de dig. Jag heter Diana Gorges och jag bodde som socionom. Jag har bott i 5 år. Så jag kan börja med första frågan. Det gäller jobbet. Som vi vet, det är ju 6,8% som är arbetslösa i Stockholm. Och bara 0,4 mindre än riksgenomsnitt på 7,2%. Och i våra stadsdelar är andelen arbetslösa, eller i arbetsmarknadspolitiska åtgärder, 3 gånger större än i inre staden. Så efter 15-20 år av nedskärning och privatisering så behöver Stockholm tusentals fler anställda i våra gemensamma skolor, förskolor, inom vård och omsorg och inom kollektivtrafik och inte minst inom byggverksamhet. Här finns enorma behov av riktiga och viktiga jobb för alla. Och redan idag så råder stor brist inom till exempel vård och omsorg. Så min första fråga är ju, i en stad som växer upp som ett Malmö vart 10:e år och som behöver bygga bort bostadsbristen och bygga ut kollektivtrafiken och öka benämning av skola och vård och omsorg. Ska väl ingen som vill kan jobba eller behöver gå arbetslösa, eller hur? Så borde inte det ha slagits fast tidigare i stadens nya budget. Alltså, har ni någon målsättning om hur många nya jobb som er budget kommer att ge? Ta den andra frågan också på en gång. Okay. Och sen min andra fråga är ju, runt Järvaområdet pågår det och planeras det för väldigt många bygg- och ombyggnadsarbeten. Där jobben ofta går till ekonomiska under entreprenörer. Och frågan är det nya rödgröna styret i Stockholm beredda att skriva in sociala villkor i upphandlingen som ger våra ungdomar en fast i jobbet? Tack. Kanske nu. Så, jag vill först tacka för att jag får komma hit och tack för de mycket väl framarbetade frågorna. Vi är ju en extremt ojämlik situation där vi ser tydligt att arbetslösheten är stor till exempel i Husby och inte alls lika stor runt om i hela stan.
Och det är klart att det kommer bli en stor utmaning för oss i den nya majoriteten att förändra den här utvecklingen och se till att bygga en mer sammanhållen och jämlik stad. Men det är också ett större problem än Stockholm. Vi kommer behöva draghjälp även av den nya regeringen. För lyssnar man på hur pratet liksom går om arbetsmarknadssituationen så säger ju många att men det går bra i Stockholm. Arbetslösheten är inte lika hög i Stockholm. Och det säger någonting. För bara ett decennium sedan så var en arbetslöshet på drygt 6%. Det var liksom enormt. I Sverige så var det var hög arbetslöshet när man kom upp på de nivåerna. Nu säger man att Stockholm som har ungefär 6,6% arbetslöshet har låg arbetslöshet. Så det är någonting som har förändrats i själva debatten. Och här har vi också ett ansvar att se till att vrida om det. Så att prata om att 6,6% arbetslöshet är en hög arbetslöshet. En arbetslöshet som vi inte accepterar. Och vår nya budget Stockholms stad har som målsättning att ingen människa som vill och kan arbeta ska gå på försörjningsstöd. För att vi har en viss uppdelning här. Vårt främsta ansvar är för de personer som hamnar i försörjningsstödet. Medan staten får ta mer värde och ta det största ansvaret för den öppna arbetslösheten. Men självklart så tänker vi gå före och dra så mycket som vi någonsin kan från Stockholms stad. Eftersom vi vet att majoriteten på riksnivå inte är lika stabil som vår gemensamma majoritet här i Stockholm som faktiskt är tydlig. Vi ska arbeta hårt de här 4 åren för att ingen som går på försörjningsstöd enkom på grund av arbetslöshet behöver göra det. Och vi ska under de här 4 åren säkerställa att vi når den 90-dagars garanti som vi har utfäst. Det vill säga att ingen ung person ska gå utan arbete eller utbildning i mer än 90 dagar. Och här kommer till exempel frågan om de sociala kraven i upphandlingarna in. För vi ser ju, precis som ni antyder, att stan kan ta ett stort lass i det här och anställa många människor i sina egna verksamheter. Både en mer permanent förstärkning av verksamheterna, men också mer som arbetsträning, att man kan få ett begränsat arbete. Men vi ser ju också att det kommer inte räcka, utan vi behöver hitta dragkrafter och samarbeten även utanför stadens egna förvaltningar. Och här är ju sociala krav och upphandling perfekt som mekanism att använda, att kräva att man också anställer lokalt, erbjuder praktikplatser och den typen av lösningar. Men där är vi inte riktigt hemma, utan vi håller tillsammans i vår majoritet på att utarbeta en ny policy för upphandlingar helt enkelt, där vi både ska ha den form av sociala krav, vi ska ha krav på hållbarhet, vi ska ta ansvar för vår gemensamma miljö, men också de krav som säkerställer kollektivavtal eller så nära kollektivavtal som möjligt. Det vill säga, vi ska inte bara se till att människor har arbete. Vi ska också se till att människor arbetar under schyssta villkor. Den här borgerliga politiken som har förts, där arbetslinjen betyder piska så många som möjligt, att söka så många jobb som möjligt, den tror vi inte på. Utan vi vill bygga en arbetslinje som handlar om att ge människor, rusta människor på arbete, se till att det finns utbildningar, praktikplatser, olika vägar in till arbetsmarknaden. Och när man väl kommer in så ska det vara schyssta villkor. Man ska ha schyssta rättigheter på sitt arbete. Ja, och när det gäller siffror då, så nej, vi har inte ett exakt siffersatt mål, utan målet är människor som kan och vill arbeta ska arbeta och ingen ung ska gå passiv någonsin i mer än 90 dagar. Tack så mycket. Jag kan säga det. Alltså, vi har en halv... Den här frågan, vi kommer ju igång lite sent. Vi har till 7:15 ungefär på oss på den här punkten. Så vi har lite tid. Vi behöver inte stressa så där jättemycket, men... Det kan vara intressant att höra om till exempel jag tänkte höra med Anna-Greta det här med sociala krav vad gäller svenska bostäder och byggverksamhet och ombyggnadsverksamhet. Ja, Anna-Greta heter jag.
bor i Rinkeby, har varit här rätt många gånger och pratat, känner igen en stor del av er här publiken. Jo, det är självklart att, att vi ska ju ta fram en ny upphandlingspolicy där, precis som Emilia sa, sociala krav är jätteviktiga. Men också diskrimineringsklausuler, kollektivavtal, att överhuvudtaget människor ska ha riktiga jobb med riktiga villkor. Och det är så det ska funka i Stockholms stad inom alla verksamheter. Både bolagen och i förvaltningarna. Sen vill jag gärna säga någonting när det gäller det här med arbete som Emilia var inne på. Svenska Bostäder då, som jag sedan ett par veckor är ordförande i. Jag har inte hunnit sätta mig in i så mycket på 2 veckor, men i alla fall så vet jag att Svenska Bostäder har ju också. Jag tycker att våra bolag ska också ta ansvar för att anställa människor. Och det har ju Svenska Bostäder gjort, och nu så kommer det att utvecklas den verksamheten. Jag vet att Svenska Bostäder är på väg till Örebro, där man har ett stort projekt, alltså Örebro Bostäder, där man anställer ungdomar i området för att just utbilda och anställa för att vara med i de reparationer och ombyggnader och de byggnationer som bolagen gör i sina bostadsområden. Och det tycker jag är ett väldigt bra exempel. Att så ska man jobba, tycker jag, i kommunala bolag. Se till att ungdomar, inte bara ungdomar, men i det här fallet så blir det främst ungdomar, får arbete inom de verksamheterna och de bolagen. Men att man också då får utbildning. Så att man även sen kan söka sig vidare till andra jobb. Det tycker jag är jätteviktigt. Det tycker jag är ett viktigt inslag här på Järva. Att just bolagen ska ta det ansvaret. Tack så mycket. Ja, tack. Ja, först vill jag säga det att jag är också gruppledare för Miljöpartiet i arbetsmarknadsnämnden och tillskrädare och ordförande i Spånga stadsdelsnämnd. Och jag vill också säga det att jag är här istället för Åsa Lindhagen som är socialborgarråd. Åsa är föräldraledig och därför jag är här. Sen är det också så att det är intressant att ställa frågor till borgerråd, men de flesta politiker i Stockholm är inte borgerråd. Jag har suttit i arbetsmarknadsnämnden sen den inrättades 2010, och jag tror att jag har en ganska god bild av vad som behövs för människor som är inskrivna på jobbtorg. Det som behövs är framförallt en utbildning. Yrkesutbildning som är värt namnet. Idag är det så att det stöd som olika aspiranter, det vill säga men också de skrivna på jobbtorget får, utgår inte från deras behov. Oavsett vad man har för behov så får man samma hjälp. Och det förstår jag att det inte fungerar. Man måste mer individanpassa utifrån vad individen behöver. Och därför måste vi ha en mycket, mycket bättre matchning när det gäller bristyrken. Och nu är vi är i Husby och Kista är väldigt nära oss. Och företag Kista skriker efter arbetskraft. Men sen finns det enorm arbetskraft här. Och varför kan man inte matcha bättre? Och där måste vi göra skillnad. Och sen är det också så... en fråga som mig som ligger väldigt mig varmt om hjärtat, det är ungdomar. I Stockholm finns cirka 5000 ungdomar som verkar, arbetar eller studerar. Och jag tycker att det är enormt slöseri med resurser att vi inte tar hand om våra ungdomar. Vi kommer till de frågorna. Ja. Ja, okej. Ja, okej. Okay. Men det är i alla fall när det gäller upphandling. Stockholm upphandlar 11 miljarder per år. Och upphandlingspolicy är faktiskt för EU. Och i Sverige man glömde bort faktiskt att översätta den delen som handlar om sociala krav. Och nu är det en runda till och jag hoppas att den delen som handlar om miljökrav och sociala krav kommer att bli bättre.
Och det finns faktiskt andra städer som har kommit längre än i Stockholm. Bland annat Göteborg, där man har kommit mycket längre. Och jag instämmer när det gäller den delen av Emilia. Tack. Anna-Marie Gret. Jättebra. Tack så mycket, Eva. Vi går vidare till nästa fråga. Veronica. Yes. Veronica Kjellberg. Ja, mitt namn. Igen. Yes. Och en av årets stora valfrågor var ju just frågan om jobb. Eftersom jag har en ganska så fet arbetslöshet. Och regeringen har talat om ungdomsgaranti med löfte om jobb, utbildning eller andra åtgärder inom 90 dagar, som ni sa. Och traineetjänster för unga och en utfasning av fas 3 till förmån av kommunala ettårsanställningar med kollektivavtal. Och då undrar vi om Stockholm skulle kunna gå före och hur. Och exakt hur många visstidstjänster planerar det nya rödgrön-rosa styret i Stockholm? Och vad kan det betyda för Husby och Järvas arbetslösa? Och hur ska det organiseras så de inte tränger ut det hundratals eller tusentals fasta jobb som det måste satsas på inom välfärden, skola, vård, omsorg? Sen fråga nummer 2 var, hur ska handledning och studier på kvartstid organiseras? Och min 3:e fråga på jobben var, vilket stöd kan erbjudas till de kvinnor som nu blir av med sina vårdnadsbidrag? Ja, när det gäller just ungdomsarbetslösheten och 90-dagarsgarantin så görs det ju också ett väldigt, väldigt bra arbete här, eller från Jobbtorget i Kista, som vi helt enkelt vill lära oss av och utveckla och se till att nå fler, bland annat genom att öppna liknande verksamheter även söder om Stockholm. För det vi ser är ju att det är ett problem som ser nästan likadant ut runt om i hela ytterstan. Och att använda visstidsanställningar i stan, det är ju ett sätt. Vi vill också se över om vi kan hitta sätt att få använda föreningslivet för att ha till den typen av tidsbegränsade anställningar. Så jag vet att det finns ett enormt arbete som måste göras. Vi måste bara hitta sätt att göra det så att konkurrenslagstiftningen inte biter oss i baken. Först och främst har vi sagt att vi ska få till 200 nya visstidsanställningsplatser i stan. Och det är ju just att vi måste ta det på ett sätt som gör att vi inte tränger undan ordinarie jobb, utan att vi hittar faktiskt sysselsättningar som behöver göras men som inte konkurrerar ut ordinarie arbetsplatstillfällen. Och jag tror att ni likväl som jag vet att det finns otroligt mycket som behöver göras, inte minst i att se till att det finns aktiviteter på kvällstid för unga människor. Så det är klart att det är lätt att hitta saker som behöver göras i stan. Men det gäller också att göra det på ett sätt att man får den handledning som behövs för att man sen ska kunna ta steget vidare till ordinarie arbetsmarknad. Och att det verkligen blir en erfarenhet som man bär med sig som en styrka. Och att man känner självförtroende också att komma ut från ordinarie arbetsmarknaden. Och inte bara att man blir, helt enkelt att det blir fas 3, att man är stoppad någonstans och sen händer ingenting. Vi har betydligt högre ambitioner än så. Och det är ju samma sak, eller samma sak är inte alls det. Men när det gäller de här alla kvinnor som förlorar kanske en del försörjning nu när vi avskaffar vårdnadsbidraget. För oss så handlar det om att det är en inlåsningseffekt på vårdnadsbidraget. Man ser till att kvinnor som skulle behöva komma ut på arbetsmarknaden skapar en egen försörjning, blir inlåst i hemmet. Men man förnekar också många barn det värde som förskolan ger. För det vi ser, och jag är säker på att min kollega Olle kommer att prata mer om det, är ju att förskolan är ett väldigt, väldigt bra sätt att rusta barn för att faktiskt klara skolan sen. Att liksom försvara den typen av inlåsning, det skulle vara helt oförsvarbart utifrån våra värderingar som handlar om att ge varje individ styrkan att försörja sig själv och vara självständig. Därför avskaffar vi vårdnadsbidraget. Och då är det självklart att vi behöver ha insatser för att söka upp dem som själva inte tar sig vidare från sitt hemmavarande. Och därför så kommer arbetsmarknadsförvaltningen fortsätta det arbete som precis har påbörjats med just uppsökande verksamhet mot den gruppen kvinnor för att ge dem styrka, utbildning, matchning, individuellt stöd, det som behövs från fall till fall för att på sikt ta sig ut på arbetsmarknaden, men initialt kanske främst komma ut i samhället, komma in i svensk undervisning
se till helt enkelt att man kan bli en medborgare som är delaktig i samhället på lika villkor. Tack så mycket. Bara en kort fråga där. Du säger att tala om 200 jobb. Är det både utfasning av fas 3 och de här traineetjänsterna? Nej, förlåt, jag var otydlig. Det här handlar ju bara om våra egna visstidsanställningar. Traineetjänsterna vågar inte jag än börja prata om, men vi vill se att budgeten den 3 december går igenom eftersom det är en statlig insats med traineetjänsten i välfärden. Det skulle ju vara ett enormt tillskott utöver våra egna insatser. Och på samma sätt, fas 3 kommer också att fasas ut förutsatt att den statliga budgeten går igenom nu i december. Det är 200 jobb i hela stan, är inte så mycket. Vi har ju en del jobb redan nu som är implementerade sådana tillfälliga arbetstillfällen. Och sen så tar vi det successivt så att vi kommer ur den situation vi har. Men det är klart att vi måste göra det på ett sätt som blir långsiktigt hållbart. För en sak som stör mig väldigt mycket med den politik som har förts, och jag tycker att jobbgaraget i Tensta är kanske bästa exemplet på det. Det är att man kommer in, man säger nu lovar vi guld och gröna skogar, vi ska ge er arbeten, vi ska liksom, ja, trolla fram lösningar. Och så kommer man in och sen så försvinner man. Istället för att långsiktigt bygga upp hållbara lösningar som faktiskt rustar människor för hela livet. Det måste bli slut på liksom korta låtsaslöften. Tack så mycket. Jättekort, väldigt svårt för mig att kort. Nej, jag vill bara säga då kort att förutom det som Emilia säger så är det ju så här att vi har ju i vår budget att vi ska fördubbla byggandet av bostäder. Det kommer också att ge en massa nya jobb. Riktiga jobb då med de här nya upphandlingsreglerna som vi vill genomföra. Sen vill jag säga att vi har också satsat väldigt mycket i budgeten på äldreomsorgen. Och om den statliga budgeten går igenom så kommer det ännu mer, ungefär 100 miljoner extra till Stockholm. Och det kommer vi att använda till att anställa väldigt mycket personal inom hemtjänst, äldreomsorg. Exakt hur många det blir kan vi inte, sitter vi och räknar på. Vi har inte räknat klart, men det handlar i alla fall om flera hundra personer på kort sikt och ännu fler på längre sikt. Okej, tack så mycket. Enzo, varsågod. Ja, vi snackar om 200 jobb, tror du det nämndes, men här i runt om Järva finns det 2000, alltså 2000 unga vuxna idag som lever utan både riktiga jobb och utan gymnasiekompetens, alltså utan pengar och också utan bostad. Och frustrationen bland en del av dem var troligen en viktig faktor till förra årets kravaller. Direkt efter kravallerna drog vi här i Husby två kampanjer. En för att bilda stadsrådet och en för att öppna Dalaskolan som ett allaktivitetshus, Dalaskolan som har varit stängt ett tag. Och då var det ett rejält stöd under de här kampanjerna till en andra chans för de kommunförorten ska röstas upp eller studiecirklar var de boende bestämmer sig för att ha, men att det blir en meningsfull fritid med kultur, idrott och samtidigt för lokal utvecklingsarbete och kompletterande grundskole- och gymnasieutbildningar. Jag menar, även om vi kan få väldigt många jobb kring bygg så kommer det faktiskt saknas de utbildningarna. Och Narcisa som förvaltar skolbyggnader, de ställde krav på att det saknades en aktör, att det behövdes en aktör med muskler som kan driva saker och ting för att öppna en sån verksamhet. Och då kom vi i kontakt, välkomnade vi Frishuset, vi kom i kontakt med dem, Norra Järva stadsråd och med hjälp av andra, vi kom i kontakt med dem. Och de sa att de hade mycket sånt att erbjuda. Men, när Frishuset istället vill starta med en ny högstadieskola nästa höst för att finansiera verksamheten med skolpengar, så kvarstår våra önskemål. Då har ju ingenting som vi har kämpat för, det har ingenting med det att göra. Vi vill inte ha en konkurrerande verksamhet i Husbygårdsskolan. Och
är det här, det här frågan med liksom en mötesplats som saknas, med utbildningar, med det här som jag drog igenom. Är det någonting som ni, det nya styret i stadshuset, kan stödja? Där skulle jag vilja höra ett ja eller nej fråga med självklart motivering bakom. Om ni kan tänka stödja ett sådant mötesplats som Huff och Hupp i Södertälje. Och jag vill veta också om vi är överens om att alla arbetslösa unga utan gymnasieutbildning eller ens behörighet till gymnasiet måste erbjudas en andra chans. Eller om det är någonting där. Men sen är det också liksom, hur ska unga och långtidsarbetslösa som ibland har en prick i belastningsregistret och problem med kronofoden få en chans att komma igen i arbetslivet då? Tack så mycket. Det här är ju en fråga som är både till Emilia och till Olle. Ja, jag kan börja med det där du slutade med unga utanför arbetsmarknaden och de 2000 unga som varken arbetar eller studerar. För det första hand vill vi ju att alla unga som går utan sysselsättning ska läsa in gymnasiekompetensen. Därför, av den enkla anledningen att vi ser att för de allra flesta som gått ut gymnasiet så får man jobb. Och här är det ett jätteviktigt samarbete mellan mig och Olle att fånga upp också de eleverna så tidigt som möjligt att man inte hamnar där. Men vi har också förlängt uppföljningsansvaret tidigare till 25 år. Nu kommer vi testa ända upp till 29 för att se, kan vi hitta fler? Kan vi få fler genom antingen komvux eller folkhögskolor eller så att få den kompetensen. Vi ser ju också att det finns många bristyrken i Stockholm där vi också ser att får man en yrkesexamen så kommer man i de allra flesta fall i jobb. Och där vi också ser att kan vi hitta ännu fler just yrkesvux så att man kan komma direkt ut i arbete. Och när det gäller lokala mötesplatser så har ju vi sagt att vår ambition är att det ska finnas lokala mötesplatser i stadsdelar. Exakt innehåll, utformning, det tycker jag självklart ska ligga på stadsdelsnämnderna och att så nära medborgarna som möjligt. Så att man faktiskt, men det är klart att när det gäller riktigt stora projekt så förstår jag också att i så fall behöver man ju finansiellt stöd av staden, och det är ju en diskussion som måste fortsätta, för det jag tänker att de flesta stadsdelar skulle se just på sig. Tack så mycket. Olle säger att han kanske passar till, vi kommer till den frågan igen, vi kommer igen till den här frågan om fryshuset och konkurrerande hushåll i skolan. Avald, varsågod kort. Ja, tack. Ja, alltså när det gäller ungdomssituationen och ungdomsfrågor, det är väldigt svåra frågor. Jag tror att man behöver dela ut med ett annat sätt. Det är faktiskt så att alla ungdomar har inte samma förutsättningar och har inte samma bakgrund. Man måste titta närmare problembilden på varje individ. Jag som statspolitiker har faktiskt nyligen begärt man ska få en genomlysning av ungdomssituationen. Vad är det som fungerar? Vad är det som inte fungerar? Hur använder vi våra resurser effektivt? Sen vet jag personligen att det finns verksamheter som fungerar. Till exempel sociala insatsgruppen i Tensta som är en gemensamt projekt för Rinkeby-Kista och Spånge-Tensta. Det senaste året har 60 ungdomar var inskrivna i det projektet. Många av dem har varit väldigt långt borta från arbetsmarknaden. Har haft en ganska social bild. De har gått igenom en rehabiliteringsfas. Och därefter kunde man bedöma vad är en lämplig insats. Idag har vi uppnått ett väldigt gott resultat. 15 ungdomar har gått vidare till jobb, 3 har gått vidare till högskoleutbildning, några har gått vidare och börjat studera i folkhögskola och komvux. Så det finns att säga, sätt att jobba, så att men det är svårare, det är inte enklare om vi drar alla ungdomar över en kam. Sen är det också så det här som nämndes här, Södertälje-modellen, Hovsjö.
Så att om man läser i rödgrön rosa budgeten så finns det inskrivet att man ska kunna göra det. Men man behöver studera. Vi kan inte bara importera konceptet och bara genomföra. Vi måste anpassa för vi är mycket större stad och vi måste anpassa det våra förhållanden. Så sen är en annan viktig sak här, det är en kunskapslyft för ungdomar där man kan kombinera studier med jobb, och jobbet det är ett sätt att motivera ungdomarna. Jag tror att det är ett sätt att uppnå en social hållbar stad. Och det är billigare i längden, men tidigare alliansprioriteten i Stockholm har inte tyckt det. De hade en andra prioritering, men det kommer att bli prioriterat. Tack så mycket. Jag tror att vi måste gå vidare, annars klarar vi inte ditt schema. Sara Bergman, varsågod. Tack. Min fråga är till Emilia. Idag är det väldigt få Husby- och Järvabor som arbetar i Kista Science-området. Och vad kan vi göra för att ändra på det, både när det gäller enklare arbeten och sådana som kräver en längre utbildning? I Husby och stadsdelsrådet finns det idag flera olika utvecklingsprojekt som kan leda till jobb. Och exempelvis flera IT-satsningar inom flera områden, äldre och översättning, allt möjligt. Sen sociala krav i upphandlingarna från byggföretagen skulle jag vilja höra lite om, inklusive underentreprenörer och hur det kan leda till lokala anställningar och liknande. Och sen finns det flera idéskisser för exempelvis stadsodlingsprojekt på Järvafältet och som också kan bli leverantör till nya lokala skolkök. De kan återtas från Sodexo eller skapa ungdomsjobb i övrigt. Och då är vår fråga, varför kan vi inte skapa ett lokalt utvecklingsråd i vår stadsdel där stadsdelsrådets jobb- och utbildningsgrupper kan diskutera idéer tillsammans med stadsdelens ansvariga, jobbtorget, skolorna och universitetet, men också Fryshuset och Kista Science-företag och andra aktörer? Tack! Om man tänker den sista frågan så kanske någon annan svar blir, men annars min spontana svar om lokala utvecklingsråd är ju att det är en sak att diskutera med lokalpolitikerna och inte med stadshuset. Däremot när det gäller arbetsmarknadsfrågorna och hur det kommer sig att inte fler till exempel jobbar i Kista, alltså, så ser jag det som att det är två delar. Dels handlar det om att motivera och inspirera barn och ungdomar som växer upp här att komma vidare till högskola och akademisk utbildning och få den kompetens som krävs för högkvalificerade jobb. Men den andra delen handlar om att arbeta mot den diskriminering som finns på arbetsmarknaden som gör att en del, trots att man har precis kompetens och kvalifikationer, ändå inte får jobb. Och här, den delen är ju kanske svårare ur ett rent politiskt perspektiv faktiskt att komma till rätta med, men någonting som vi diskuterar mycket, hur vi ska kunna jobba för att minska diskrimineringen på arbetsmarknaden och i samhället i stort, och där vår regering också initierat att man ska ha mer arbete och forskning på området med Sveriges historia med rasism och kolonialisering, för att också få in det perspektivet att det ligger även latent så att säga hos oss att det finns ett sånt strukturell rasism i vårt samhälle. Det handlar ju också såklart om att validera de kunskaper som finns. För vi vet också att många kommer till Sverige med en färdig utbildning som man inte lyckas godgöra sig här. Och här har vi redan börjat titta på projekt som man har gjort i Malmö, i Södertälje, där man just från kommunens sida har också gått in och försökt se vart har vi redan kvalificerad arbetskraft som nu arbetar med helt andra yrken. Jag tror till exempel i Malmö att man hade försiktigt kollade vilken examen har att vara taxichaufförer.
för att på så sätt också få in de människor som redan har en kvalifikation som skulle kunna bidra på andra platser i samhället än vad de finns just idag. Så det finns väldigt mycket som vi vill göra. Vi har inte kommit så långt just i de diskussioner, så det är inte någonting som vi har arbetat med hittills. Men jag hoppas att vi kommer kunna återkomma och presentera ett arbete just om hur vi ska se på hjälpa till helt enkelt för att fler ska kunna få validering snabbare och hur vi ska arbeta för att minska diskrimineringen som vi ser på arbetsmarknaden. Okej, tack så mycket. Anna-Greta? Något kort igen. Jo, när du tog upp det här med lokalt utvecklingsråd så tycker jag att det låter väldigt, väldigt intressant. För det är ju så att i den här budgeten som vi kommer att ta nu i början på december, där ligger det också något som vi kallar demokratipengar som kommer att gå direkt till stadsdelsnämnderna. Öronmärkas för stadsdelsnämnderna. Och de pengarna ska användas till att utveckla demokratin i stadsdelarna utifrån vad de olika stadsdelarna själva anser att man behöver. Alltså det ska inte sitta vi i stadshuset och tala om, utan det är stadsdelarna själva som ska formulera. Hur vill vi fördjupa demokratin i vår stadsdel under 4 år? Alltså inte sitta och söka projekt 50 000 hit och dit, utan långsiktigt arbete för att utveckla demokratin och utveckla den stadsdelen. Och då, i det sammanhanget, tycker jag att det här med lokalt utvecklingsråd låter väldigt spännande. Men det är ju ni lokalt som ska bestämma det, inte vi i stadshuset. Sen det här som du tog upp om jobben när det gäller och diskriminering, så är det ju så, i vår budget står ju också väldigt tydligt det här med vita jobb. Det står att i våra förvaltningar, våra bolag, så ska vi tillämpa antidiskriminerings... Vi hade faktiskt antidiskrimineringsklausuler när vi styrde Stockholm förra gången. Och det vill vi återinföra, just att våra bolag, när de upphandlar, våra förvaltningar när de upphandlar, ska ha antidiskrimineringsklausuler, så de vi samarbetar med och handlar med ska inte diskriminera. Vi tackar allihopa för den här omgången, jobbfrågor. Vi kommer att fortsätta med jobbfrågor nu och sedan så ska vi fortsätta med demokratifrågorna ännu mer. Ja, nej. Vi får vänta till efter vi har tagit. Det här är någonting som vi har jobbat i många månader på att formulera frågorna liksom. Och vi kommer att ha en allmän diskussion på slutet, förhoppningsvis. Ja. Och ni som står där, det finns stolar här. Kom och ta en stol av och stå ner. Det är jättebra att det är mycket folk här. Kom in och ta en stol och sätt er. Så är det bekväma. Okej, det här är en del intressanta svar. Och vi filmar de här svaren. Så vi kommer att inte släppa tråden. Jag kan intyga att det finns en stort intresse från många husbygår att diskutera uppslag till satsningar alltså som skulle kunna ge jobb i området. Det, både på Järvafältet med stadsodlingsprojekt och när det gäller datautveckling och ingångar till Kista Science-området och så vidare, där vi kan också diskutera med universitetet och så. Och det här skulle vi verkligen ta vidare också med den lokala stadsdelsnämnden, och sen kommer vi igen till stadshuset och se vilka sorts demokratipengar vi kan få för det där. Okej, då går vi vidare till skolfrågorna. Och nu är det Veronica då. Ja, och jag hör vad du säger och jag håller med. Så att jag fattar den här halvsidan-frågan väldigt kort. För jag också hoppas vi på korta och lite mer faktabaserade, eller ja, lite mer konkreta svar. För att jag tror att alla är intresserade av det. Yes, skolfrågan. Sverige har fått sämst resultat av alla OECD-länder enligt PISA-undersökningarna i 19 år igår. Och samtidigt så vänder trenden uppåt i exempelvis Husby, där Husby gårdsskolans resultat har förbättrats mest utav alla i Stockholm. Från 55 till 73% behöriga till gymnasiet.
och enligt skolledningen upp mot 90% för den som gått hela grundskolan. Och samtidigt så ökar privatiseringen utav skolor, utav friskolor. Och då undrar jag, räcker det med att komma efter med en socioekonomisk kompensation? Och behövs det inte en kriskommission för Stockholms skolor och en begränsning utav friskolesystemet? Tack så mycket. Varsågod. Tack för den frågan. Och jag tänker börja lite bredare, för jag tycker den är för snäv för att beskriva vår utbildningspolitik, men jag kommer landa i det om du också tittar. Jag vill börja med att berätta om en bild som jag har fått med mig som har verkligen med det här att göra. Och som jag har sagt nu, det här kommer vara den bild som jag har med mig för min egen del och försöker sprida under de 4 år som vi vet att vi har ett ansvar. Och då ska ni se framför er ett diagram med 3 kurvor. Den översta kurvan visar betygsresultaten för 9:e klassare, alltså behörighet, som Veronica var inne på här, för att komma in på gymnasiet för barn med akademikerföräldrar, alltså akademikerbarn. Klart högst, långt över tjänstemannabarnen, alltså barn med tjänstemannaföräldrar, som ligger tydligt över arbetarbarnen. Men sen när man zoomar in på de här 3 kurvorna, för de här kan vi ju förstå, så har det varit i Sverige säkert väldigt, väldigt länge. Och arbetarrörelsen har ju kämpat i decennier för att få upp de här kurvorna för arbetarbarnen och tjänstemannabarnen. Att helt enkelt skapa en jämlikhet. Vi har ju aldrig velat få ner den översta kurvan för akademikerbarnen. Det är en del som tror det, att socialdemokrater, vänsterpartister och miljöpartister, när vi pratar om jämlikhet, att man vill försämra för de som då är bäst i det här fallet. Så är det ju inte. Utan vi vill ge alla möjligheter att komma upp till den nivån. Men när man zoomar in på de här 3 kurvorna så ser man ytterligare en sak som är väldigt viktig. Och det är att akademikerbarn med svensk bakgrund har tydligt mycket bättre betyg än akademikerbarn med utländsk bakgrund. Som har bättre resultat än tjänstemannabarn med svensk bakgrund. Som har bättre resultat än tjänstemannabarn med utländsk bakgrund. Som har bättre resultat än arbetarbarn med svensk bakgrund. Som har bättre resultat än arbetarbarn med utländsk bakgrund. Nu har jag bett förvaltningen att titta på de här 6 kurvorna som ni nu ser framför er. Om det är någon skillnad mellan tjejer och killar. Och då tror jag att det kommer bli så att för varje sån här linje så kommer man också se att det går lite bättre för tjejerna än för killarna. Och då menar jag, för att sammanfatta här, att vi har 3 stycken aspekter. Det finns en klassaspekt. Och det finns en aspekt som har att göra med språklig eller etnisk bakgrund att göra. Och det finns en könsaspekt. Och det här ska vi komma ihåg hela tiden, både när vi pratar om stora system och när vi pratar om enskilda förslag. Och granska det och fråga oss, det vi nu lägger fram, den förändring vi nu vill göra, kommer den att lyfta de här kurvorna för i första hand då de som ligger allra lägst? Antagligen killar som har utländsk bakgrund och växt upp i en familj där föräldrarna inte har högre utbildning. Och det är det här som jag skulle säga att vår politik tar fasta på. I alla tider har ju utbildning varit vägen till att liksom lyfta sig. Man kan gå till sig själv eller sina föräldrar eller mormor och morfar och se vad var det som gjorde att de kunde förverkliga sina drömmar. Jo, det var att de fick tillgång till utbildning. Så även om jag tycker att alla borgarråd är jätteviktiga uppgifter, så måste jag ändå säga att som skolborgarråd så känner jag ett extremt stort ansvar för att vrida Stockholms skolsystem i en riktning som gör att vi på både kort och lång sikt verkligen blir en stad som håller samman. Där vi ger samma möjligheter för alla barn att utvecklas. Och då måste vi satsa hela vägen, och det har vi varit inne på här. Redan innan barn börjar på förskolan så måste det finnas ett stöd till föräldrar. Innan barnen är födda till dem, att man pratar om vad det här innebär för dig nu att bli förälder. Hur ska du förbereda dig på det? När barnet har kommit, och kanske andra och tredje barnet också, ge ett så bra stöd som möjligt. Och sen, tycker jag, nu vågar jag sticka ut hakan. Jag skulle ju tycka att alla barn ska gå på förskolan.
och det har ni varit inne på här, att vi ska avskaffa vårdnadsbidraget. Där får man börja lära sig, det är inte bara barnomsorg eller barnpassning som det var förr i tiden, utan det är en pedagogisk verksamhet. Och varför ska något barn gå miste om pedagogisk verksamhet från 2-3 års ålder, där en stor majoritet av de barn som jag nu beskriver har höga skolresultat, när de började i förskolan? Därför är det otroligt viktigt att kämpa tillsammans för att alla barn ska gå på förskolan så tidigt som möjligt. Inte medan när de är 2 månader, men kanske 2-3 år sedan. Därför där startar ju resan in i grundskolan. Där vi ska då bygga upp elevernas kunskap och värderingar om ett demokratiskt samhälle. Det är både kunskaper och värderingar. Vi vill att Sverige ska vara bäst i världen, inte bara kring akademisk kunskap och fakta, utan också att vi ska ha de mest humanistiska människorna som bor här, eller hur? Att sprida budskap om fred och demokrati. Och där har skolan en jätteviktig roll. Men för att då lyckas i grundskolan så måste vi också förstå att vissa elever behöver mer stöd än andra. Och en sak som gäller för hela Stockholm är att man kan ha ett fysiskt funktionshinder. Man kan ha ADHD eller någon inlärningssvårighet. Och det gäller för alla. Det vill jag att vi ska komma ihåg. Att det kan alla har råkat ut för, om man säger så. Det ska funka i hela staden. Men en annan typ av särskilt stöd som man behöver, som många behöver, är ju någonting som har att göra med den språkliga bakgrunden. Det är i grunden en fantastisk tillgång att kunna flera språk. Om man utnyttjar det på rätt sätt så är det en fantastisk konkurrensfördel att kunna flera språk. Men eftersom vi råkar bo i Sverige, så är det ändå så att man måste få särskilt stöd för att klara svenska för att det ska gå bra i utbildningsundervisningen. Tack. Och då stannar jag där och så kan det bli lite mer av ett dialog. Tack. Okej, tack. Men friskolesystemet rör det inte? Nu är det så här, vi har en partikongress som kommer och då kan vi motionera om ännu kraftfullare åtgärder för att ändra på de system som jag nu efter en månad som går i råd. Ganska övertygade om, gör att det läcker pengar ut åt olika håll. Som gör att vi inte lyckas få kraft i de satsningar vi gör. Så självklart så ser vi väldigt starka negativa effekter av friskolesystemet. Och då måste vi i sådana fall förändra det på ett intelligent sätt. Tack. Tack Gordon. Då går vi vidare. Enzo, varsågod. Ja, det är så här att vi inom Norra Järva stadsråd har varit runt och pratat mycket med folk inför den här dagen. Bland annat så har vi pratat med skolledningen och elever på Husbygårdsskolan. Eleverna kunde tyvärr inte komma med på de frågorna, men det betyder inte att det här inte ska komma upp. Och låt mig berätta vad de här två elevrepresentanter som heter Wafa och Nada önskade. Det är elever i Husbygårdsskolan. Och jag ska läsa rakt av, det här är deras krav som de har diskuterat med andra elever. Och det är stöd och hjälpmedel till dyslektiker som språkpedagoger, en speciallärare för varje klass, läshjälp och läshjälp till dyslektiker, det vill säga mer lärarresurser. Att det ska öka med ytterligare en parallell klass, att det finns en lucka på det. Ungdomsgården skulle antingen bli en del av skolan som bemannas mer, eller att den ska vara utanför skolan för att det ska kaos och att det behövs mer personal i ungdomsgården. Det här är ganska kul. Att skolmaten från Sodexo inte är bra, att det ska byggas ut matsalen med ett eget kök. Och att det ska bli försett med närodlat från Järvafältet. Tror jag. Jag ska utarbeta krav från eleverna. De vill ha simning för alla elever varannan månad. Det fanns ett behov av egna tjejdagar som finns i Tensta. Att äventyrsbadet i simhallen gör taxan dubbelt så dyrt. Och det kostar för mycket för skolan. Och här är vad lärare sa. De sa att många ettor har dåliga förkunskaper i språk och för lite social träning också. Både för elever vars mödrar är hemma med vårdnadsbidrag och de som går till förskolorna. Att det finns dålig kontakt mellan förskolorna. Och att det är stort... Med förskolorna?
dålig kontakt med förskolorna. Och att det är stort behov av obligatorisk förskola. Och att nyanlända inte har någon chans att komma ikapp med språket inom gymnasiet. Men att det finns bra tillgång till läxhjälp. Och det här har du varit lite inne på, Olle. Och jag tänker då liksom ställa de här frågorna till dig. Alltså för att ge alla barn en likvärdig chans behövs en strategi för modersmål och språkutveckling. Behöver inte dagens språkutveckling för nyanlända elever lite proffsigare uppbackning kanske? Och sen tänkte jag kolla om ni håller med om det finns några planer. Alltså hur ska ni kunna garantera att barn och ungdomars möjligheter i skolan inte ska vara beroende av språksvårigheter eller föräldrarnas utbildning? Liksom. Alltså, nu pratar ju mycket om stöd till föräldrar, men jag förstår inte hur det skulle kunna vara möjligt om vi inte bygger en liksom, demokratiskt centrum eller någonstans där man kan mötas och ha de här samtalen. Alltså, det blir väldigt abstrakt. Och ni säger att utbildningsklyftan ska minska och att likvärdigheten ska stärkas, men hur? Alltså jag menar, alltså, nu ska jag vara ärlig, folk som är här, alltså, folk har jobbat hela dagen, folk har kommit hit, inte för att lyssna på aspekter eller vara med på någon seminarium. Jag menar, folk är här för att vi vill se åtgärder i våra områden. Och jag respekterar, det är jättebra att ni är här, men jag skulle uppskatta om ni kommer med åtgärder, liksom, aspekter, och för övrigt så glömde du könsaspekten i de här med utbildningen. Okej. Men det kunde utarbetas lite mer kanske. Det är någonting som vi har diskuterat i rådet och så. Så att videor är bra, men vad är de konkreta åtgärder? Det är bra. Jag vill kort släppa in här också Andrej. Okej. Jag vill först visa vad jag ska prata om. Det är tre sidor, så jag hinner inte prata igenom det här. Är det någon av er som inte har hunnit läsa det? Är det någon av er som läste det? Okej. Jag hinner inte sammanfatta tre sidor. Det är, tror jag, väl utarbetat. Nej, jag ska säga så här, rubriken är där. Det är alltså så här, jag ska läsa och visa. Studiehandledning på modersmålsenheten version 2.0. Varför är det så viktigt? Som de sa på lärarhögskolan, förslaget som jag skickade in bygget på beprovad erfarenhet. Okej? Okay? Och denna erfarenhet är, då ska jag säga, rätt skrämmande. Jag har jobbat i 8 år i 4 närkommuner. Och situationen där är att det är 50% av arbetsstyrkan som inte kan ge studiehandledning. Därför att de inte kan svenska direkt. Och därför att de saknar didaktik i de ämnen, framförallt de som ger behörighet i gymnasiet och sen behörighet i högskolan. 50%. Under 2 år efter ankomsten, när jag närmar mig och slut, så får kommunen pengarna från staten till nyanlända. Så det kostar inte kommunen ett öre. De pengarna, 50% av dem, har lagt ut i sjön. Därför att modersmålsenheterna tyvärr är dåligt bemannade. Och det går att göra någonting åt, och mitt förslag ska förbättra det. Alla de som inte kan svenska och didaktik i matte och svenska på modersmålsenheterna ska vidareutbildas. Därför är förslaget att här i stadsdelen ska man öppna postgymnasial utbildning. Det som har funnits vid Stockholms universitet för drygt 20 år sedan
för modersmålslärare. Okej, då råder man bort det här problemet på modersmålsenheterna. Men de här ungdomar som gått ut gymnasiet och de är tvåspråkiga, de kanske vill ha ett prestigeyrke som välutbildad modersmålslärare. De ska gå det här gymnasiet också, postgymnasiala utbildningen. Och det ska ske i samarbete mellan Stockholms universitet och Stockholms modersmålsenhet. Okej, tack så mycket. Andrej, här är de här vinsterna. Ja, varsågod. Jag tackar dig för det konkreta förslaget på samma sätt som jag tackar för era tydliga krav och frågor kring specifika situationer här. Bara en populistisk, oseriös politiker skulle åka runt i Stockholm, som är stort, till ställe efter ställe och lova att åtgärda allt som föreslås. Mitt sätt att jobba kommer vara att ta med mig såna här förslag och ta in det i ett strategiskt, långsiktigt, men ivrigt arbete för att kunna ta fasta på goda idéer och hitta en systematik i hur vi ska förbättra Stockholms skolor. Och då kommer jag jobba tillsammans med mina kamrater i utbildningsnämnden, både vänsterpartister, miljöpartister från FI och mina medarbetare, och försöka återkoppla kring de här olika delarna. Och jag kommer som skolborgarråd att också använda de otroligt duktiga och engagerade medarbetare som finns i utbildningsförvaltningen och på skolorna, rektorer och lärare och så vidare. Och alla föräldrar som är engagerade och elever. Och därför kommer jag inte säga att det här ska öppnas och det här ska läggas ner och vi lovar att satsa sig så mycket pengar. Utan jag kommer att hålla fast vid åtminstone, nu har det gått precis en månad sedan jag blev vald. Och det är därför jag menar att det ska vara oseriöst av mig att efter 4 veckor säga någonting exakt om varje åtgärd. Jag kommer hålla fast vid att den huvudinriktning som vi har i vår gemensamma budget handlar väldigt mycket om det som Alexej var inne på, och du också Enzo. Som handlar om att ta fasta på de resurser som alla elever har inom sig. Inte minst så är det här med att kunna plugga matte och naturkunskap och samhällskunskap redan innan man har hunnit lära sig svenska. En otrolig potential som vi måste utnyttja. Och riktigt tydligt blir det ju när vi får allt fler nyanlända som ska också få den bästa start i våra skolor. Då måste man, om vi säger att man är 15 år och hunnit gå i skolan då ganska många år i ett annat land och kommer hit. Då ska man inte vara tvungen att börja från noll, utan då måste vi just ha den här studiehandledningen och de resurspersoner som gör att den här eleven kan fortsätta att utvecklas genom matte och de här andra ämnena som jag sa. Samtidigt som man så snabbt som möjligt lär sig svenska språket. Och vi förstår att det här är ett av de bästa verktygen vi har för att lyfta den här kurvan som jag berättade om i den här bilden. Tack så mycket. Tack. Ja, precis. Vi har öronmärkta pengar för sådana här särskilda insatser. Det är så här att vår budget har inte gått igenom än, utan vi kommer fatta beslut och debattera mot moderater, folkpartister och alla andra som försöker döda våra förslag. Men vi kommer rösta igenom dem och sen så 2015 så börjar det hända saker i verkligheten. Intressant fråga och intressant öppning från också. Tack så mycket, Olle. Menar inte så nu ska du öppna massa grejer här, utan jag tänkte mer att du kunde ta ställning till det. Så att, men det där verkar vara någonting som jag kan ta med mig härifrån och driva vidare. Och jag har en följdfråga här som jag var inne på lite snabbt förut, men det är också till dig. Och det är att i Husby så går redan hälften av alla elever till skolor utanför Husby. Och hur ska Husby gå skolan och Järvas övriga skolor nu både kunna hållas skadeslös och stärkas när de samtidigt riskerar att förlora ytterligare elever och skolpengar till Prishuset som planerar att starta en konkurrerande högstadieskola? Om inte utbildningsförvaltningen och Prishuset kan komma överens
om en annan typ av kompletterande utbildningar för de som inte klarat av skolan och gymnasiet. Är ni då beredda att ge Husbygårdsskolan extra stöd för att inte tvingas sparka lärare, göra nedskärningar och ändra klasserna igen? Till exempel passa på att minska klassstorlekar och öka lärartätheten. Det vi gör är att förutom att se till att det är goda resurser i hela Stockholms skolsystem, vi vågar gå ut och höja skatten. Vilket ju någon centerpartist sa nu, att det var återinförat DDR. Men det gör vi för att hålla en god nivå. Men utöver det gör vi riktade satsningar på att stärka det som kallas det socioekonomiska stödet. Det vill säga att kunna öka stödet till en sån skola som just begår skolan. Och utan att ta ställning i det här enskilda fallet, för jag hade inte hört talas om det, kan jag våga erkänna nu. Fortfarande. Inte om kanske en månad. Men att jag hade inte hört talas om att Fryshuset var på väg att etablera sig. Så det bör jag informera mig mer om. Så är det ändå så att det jag har hunnit få en väldigt stark känsla av på de här veckorna är att det är något grundläggande fel i det svenska skolsystemet när allting gungar och går. Det är väldigt svårt när man har kombinerat, när man börjar kalla skolväsendet för en skolmarknad och kombinerar elevens fria val med fri etableringsrätt för friskolor, vilket kan just dränera då elevunderlaget för en skola där det börjar bli halvtomt i klassrummen och då börjar den skolan få dåligt rykte, ännu fler elever flyr och så blir det en nedåtgående spiral, den här skolan får ännu sämre rykte. Man tycker att det här är så hopplöst att man lägger ner skolan och så är den borta. Samtidigt som vi vet av statistiken och prognosen att elevantalet i Stockholm kommer öka jättemycket. 2030 så kommer vi ha 30 000 elever fler. Vi behöver alltså bygga då enligt de siffrorna 35 nya skolor samtidigt som vi stänger skolor i Stockholm. Så någonting är ju väldigt, väldigt fel med hur det funkar. Och det här vet jag kommer leda till att vi kommer försöka påverka riksplanen att vara, tror jag, ganska modigt när det gäller att göra systemförändringar. Och vi ska göra allt vi kan inom ramen för de regler som gäller att få det här mer stabilt. Vi behöver stabila planeringsförutsättningar. Men idag kan vi inte ens gå in och granska vad som händer i friskolor, för det är den statliga skolinspektionen. Det finns ju många goda idéer här att ställa högre krav på friskolor, till exempel att de ska ha ett ordentligt skolbibliotek, ordentlig skolmatsal, ordentlig gymnastiksal och så vidare. Men det finns massa sätt enligt den borgerliga regeringens då sätt att lägga upp det här, att kringgå det. Jag frågade någon när jag var på skolbesök och vi kom in i skolbiblioteket, har ni någon speciell, något krav på det här skolbiblioteket som kommunen eller staten ställer på vilka böcker ni ska innehålla? Nej, det bestämmer vi själva. Jaha, så att egentligen skulle ni kunna... Ja, hur går det när skolinspektionen kommer? Ja, de kommer in och tittar här. Nu var det här en bra kommunalskola. Då frågar jag, hur är det då på en friskola? Kan man i princip gå till byrorna och köpa massa gamla böcker och ställa upp dem i hyllorna? Och så kommer skolinspektionen in i det där rummet och säger, oj, här var det massa böcker. Ja, vad bra, ni har ett bibliotek. Ja, var tyvärr svaret på den frågan. Jag har en ny fråga. Inte tyckte om det i skolan, men kulturskolan är en väldigt viktigt och kanske lite underutnyttjad resurs. Kulturskolan här i Husby ligger här borta. Och den skulle kunna ha ännu större betydelse i våra orter, kulturskolor och kulturverksamheter och så. Frågan är liksom, vad kan ni göra för att möjliggöra ett utökat samarbete mellan förskolorna, skolorna och kulturskolan och andra aktörer inom kulturkvarteret som Husbygård till exempel? Det är sista frågan. Ja, och då är det så att dels kommer vi sänka avgifterna i kulturskolan så att det inte ska vara klassskillnader i vilka barn som kan ta del av kulturskolan. Vi möjliggör också, tillåter återigen att kulturskolan ska samverka just med skolan och förskolan. Och när jag träffar personer som jobbar i förskolan så säger de att för oss skulle det kunna vara en fantastisk förstärkning av vår verksamhet att också få in någon som kanske är musikpedagog eller dramapedagog eller så. Så att här finns det verkligen möjligheter som vi vill ta fasta på. Tack så mycket, Olle. En applåd.
de har naturligtvis, de argumenterar för en pedagogik som passar bra för killar som har problem, att man kan koppla det till fritidsintressen och så vidare. Så det finns en positiv poäng i det. Men Husbygårdsskolan har nu verkligen äntligen stabiliserat sig, och för dem blev det en chock att få en konkurrerande skola. Så händer det här, så måste man ha en ordentlig diskussion med Husbygårdsskolan om hur man ska hantera den situationen. Och frågan är alltså, går det att diskutera med Fryshuset att gå dem in på en annan kurs? Alltså vad vi vill se, det är de här kompletterande utbildningarna, komvux, folkhögskola, gymnasienivå kopplade till yrkes, individuellt anpassade yrkesutbildningar och så. Det är det vi vill se. Tack så mycket. Vi går vidare till bostads- och demokratifrågorna. Då ger jag ordet till Abdullah Yusuf. Varsågod. Mitt namn är Abdullah Yusuf. Jag är ordförande Norra Hjälpa i stadsdelsrådet. Först tänkte jag välkomna nya majoritet i Stockholms stad, här i Husby. Husby har ett smeknamn som heter Lilla FN. Man kan hitta alla nationer från hela världen. Och de är ändade också. Innan jag läser upp frågan, jag tänkte läsa upp någonting annat som också ingår i frågan som jag ska läsa upp. Det är trångboddhet. Trångboddhet, det är någonting som är okänd. Det finns i en kunskap, det är okunskap också. Och jag menar att förra trångboddhet kan vara ståkigt, nedbrytande. Trångboddhet har svåra konsekvenser, framför allt för barn. Trångboddhet skiljer sig åt mellan olika hushållstyper och mellan olika grupper av människor i samhället. Trångboddhet är okänslig och okunskap, som jag sagt. Konsekvenserna av trångboddhet är många. Ohälsa, socialt problem menar jag. Barnen, när de bor trångboddhet, de kan inte berätta sina kompisar. De blir tyst när man frågar, var bor du? Konflikter som kan leda skiljemässa. Lägenheten slitas. Trångboddhet ser man resultatet från skolan. Och att barnen kan inte få sin egen fru för att läsa. Barn som bor trångboddhet håller sig länge hemifrån. Och föräldrar förlorar i viss mån insyn med sina barn och så vidare. Att beskriva trångboddhet behövs kanske skriva många böcker. Nu kommer jag frågan. Den nya majoriteten vill bygga 40 000 bostäder i Stockholm. Vi är medvetna om att bostäder behövs. Och kan säga också. Det behövs disparat. Men vi vill även att bostadsbyggandet ska omfatta självklara utrymme för lokala demokrati. Där de boende får delta i varje process som arbetas fram på ett konstruktivt sätt. Frågan är så här. Fem. Och vilka bestämmer hur processen nya bostadsbyggande att gå till? Hur många av de nya bostäder som ni beslutar bygga blir hyresrätter? Kommer vi att få flera små studenter och ungdomsbostäder och stora som femman, sexan och sjuan, sju år, fem år och sex år? Lägenheter då vi har en omfattande trångboddhet i Järva. Det är därför vi kräver stora lägenheter. Vi är positiva till att ni vill arbeta med omvändig planprocess. Vad är det för något? Hur kommer ni att lyfta fram
dialogprocessen med de boende först när man ska bygga. Ska jag ta det? Låt mig börja med den. Det var rätt. Nu hörs det. Det var jättemånga frågor. Jo, bostäder. Du sa att du, oj, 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 vad viktigt det är med skolan för att förändra Stockholm. Jag skulle vilja säga, nu har jag ordet efter dig, det är ännu viktigare med bostäderna, faktiskt. Och då skulle jag vilja säga så här, att bostadspolitiken i Stockholm, den har varit en stor atlantångare som har gått åt höger. Nu är det den här majoriteten som ska försöka att vrida den åt vänster. Och det ska jag tala om för er, det bander mig inte lätt. Och ni får ha respekt för att vi gör inte det på en kvart. Utan det kommer att ta tid. Men våra ambitioner är väldigt höga. För det första, för att bevara lägenheter så att människor ska ha råd att bo oavsett plånbok. Så det första i alla fall som vi gjorde, som jag gjorde som bostadsborgarråd, det var att stoppa alla omvandlingar av allmännyttan. För att om vi ska fortsätta att privatisera, om vi ska fortsätta att ombilda de kommunala lägenheter som faktiskt har de låga hyrorna som folk i allmänhet har råd med, då kan vi inte omvandla dem till bostadsrätter. Och det har vi satt stopp för, och det är jag väldigt glad för. För då har vi räddat många lägenheter med låga hyror till Stockholms hyresmarknad. Nästa som vi nu kommer att lägga fram i alla de tre kommunala bostadsbolagen, just för att öppna bostadsmarknaden för människor som idag har svårt att få en lägenhet, det är att vi kommer att lägga fram förslag för att ändra godkännande kraven. Som ni vet nu så har till och med de kommunala bolagen idiotiska krav för att man ska få en lägenhet. Du ska ha 3 gånger hyra och fast jobb, och det är en massa krav. Allt det här kommer vi att ändra på, så att det kommer att bli mycket, mycket lägre krav på inkomster. Och det kommer att vara inte så hårda krav heller när det gäller jobb och så vidare. Ni kommer att få reda på exakt hur det här kommer att se ut. För att nu som det är idag så är det väldigt många som skulle kunna klara högre hyror, men som på grund av dessa regler inte har tillträde. Vi kommer också att via bostadsförmedlingen inleda dialoger med de privata bolagen för att de också ska försöka ändra sina godkännande regler. Det är en annan, ursäkta mig, det är en sak som vi kommer att göra nu. En tredje sak som vi kommer att göra, det också kommer att tas upp på i de kommunala, tre kommunala bolagen nu, det är att vi ska ta fram en modell, ett speciellt hus som vi kommer att kalla Stockholmshus. Som är ett sätt att bygga hus mycket billigare än man gör idag. Och detta för att vi i Stockholm ska börja starta nyproduktion med hus med lägre kostnader och därmed lägre hyror. Och det är jätteviktigt för att folk, speciellt ungdomar och även faktiskt de som hör av sig mest till mig, pensionärer, äldre, som vars, när inkomsterna går ner och hyrorna är höga, får flytta från Stockholm. Så de här, att starta det här projektet är ett av de viktigaste projekten som vi startar här i Stockholm, tycker jag. En sista grej som jag vill ta upp innan vi kommer in på demokratifrågorna, det är ungdomar. Vi kommer att starta, och jag tror, nu sitter Pelle från Svenska Bostäder där. Om det nu är rätt, och jag hoppas att det är rätt, Pelle, så kommer vi att i Råcksta börja med att bygga vad vi kallar snabba hus. Det är en modell, kan man säga, på ganska enkla hus som man ska också kunna flytta efter 5, 10 eller 15 år, just för ungdomar med låga hyror. Och de kommer vi förhoppningsvis att sätta igång och bygga efter jul. Kommer kanske att vara klara till hösten, eller? Bygglåga är sökt. Ja, men det kommer att bli. Du får se till det, att det blir så. Jag är politiken, det är du som fixar det sen, att det blir så. Men i alla fall, det här menar jag är 4 saker som är väldigt, väldigt viktiga för att vi ska kunna svänga hela bostadspolitiken i Stockholm. Och jag hoppas att vi tillsammans ska kunna genomföra det. Sen tar du upp de här jätteviktiga demokratifrågorna. Och du tog upp det här med omvänd planprocess. Och det tycker jag är det allra bästa sättet att jobba i en stadsdel. Och till exempel här i Husby. Och där är det ju så att det är bostadsbolagen tillsammans då med
stadsbyggnadsborgarrådet som jag hoppas är med på den här resan. Han är inte här så vi kan inte ställa honom till svars, men ni pratar ju med honom varje dag så ni vet ju vad han tycker. Men här i Husby vet jag också att Svenska Bostäder verkligen har försökt att börja med det här med omvänd planprocess. Just att man, och det innebär ju att man frågar innan man kommer här, ska vi bygga ett hus, vad tycker ni? Så börjar man tvärtom. Man frågar människor, var tycker ni att man ska bygga? Och hur tycker ni att man ska bygga? Inga färdiga ritningar i lådorna som man bara plockar fram, utan man utgår från vad människor vill ha. Och då kommer det ju fram det du tog upp, att här i Husby kanske man behöver stora lägenheter, eftersom det finns trångboddhet. På andra ställen kanske man behöver små lägenheter. Men den här processen, att man börjar med att fråga människorna, vad tycker ni? Hur tycker ni? Och sen börjar man att rita. Och i alla fall något, kanske lite mindre skala, så har vi börjat det här, genom Svenska Bostäder. Och det tycker jag är väldigt, väldigt bra. Och detsamma gäller om man till exempel ska bygga om, bygga till centrum, som jag vet ni diskuterar här. Man måste prata med människor i ett tidigt stadium innan man har kommit så långt i planerna så att det inte går att ändra. Och det tycker jag att Svenska Bostäder försöker att göra här i Husby, och jag tror att Svenska Bostäder kommer att utveckla det i Husby. Jag tycker att ett bostadsbolag, ett kommunalt bostadsbolag, ska ta ett socialt ansvar i det området där man finns och där man har många, där man har många bostäder. Och det är väl ambitionen att Svenska Bostäder ska utveckla det här i Husby, precis som Familjebostäder ska utveckla i Rinkeby, Stockholm och sen på andra ställen i stan. Nu vet inte jag om jag svarar på alla dina frågor, för det var så himla många. Men då får du upprepa dem i annat fall. Tack så mycket. Ja. En del kanske jag har svarat på det. Ja, vi har jag läser upp nästa, men återigen, innan jag läser upp den, jag säger något som du, som var bland annat ditt spår alltså. Alltså under förra året sen, september, vi satt upp, jag och en kollega, Kalina heter hon, här i Husby, vi satt upp våra affischer, hela Husby centrum. Det håller, det var överallt alltså. Och vi var sista, den här Tembo, en affär som ligger där. En kille kom till oss och så alla affischer som ni satt på, den är borttagna. Och det är onödigt att ni fortsätter också. Ni måste flytta härifrån. Det här, jag är inte ute efter ungdomar som gjorde så, men det är hot, demokrati. Så det är viktigt att satsa mycket på den här, att folk förstår att när man gör så, det är bra för landet och sånt. Det är någonting som jag tänkte säga. Jag ska läsa upp nästa fråga. Och det ser ut så här. Att bygga nytt och bygga om leder ofta till stora hyreshöjningar. Svenska Bostäder höjer hyran med 20% efter omfattande ombyggnad av husen. Ständdörren höjer ännu mycket mer efter mindre renovering och varje lägenhet efter att något flyttat ut. Hur tänker ni på de som inte har råd att bo? Hur kommer ni att se över de höga inkomstkrav som bostadsbloggen och bostadis i Stockholm har? Järva har en hög ungdomsarbetslöshet. Många som står utanför arbetsmarknaden. Hur har ni tänkt att arbetslösa ska få en möjlighet till en bostad? Vi har även en växande äldre befolkning, särskilt kvinnor, som inte har höga pensioner. Hur ska vi bygga för dem? Stockholms allmännyttiga bostadsblock gör så stora vinstutdelningar till staden att man kan tala om en beskattning bakvägen av hyresrätten. Förutom att hyresrätten
belastas med mycket högre beskattning av de som äger sin villa eller har en bostadsrätt. Kan vi räkna med stöd för hyresgästföreningens krav på noll, alltså ingen hyreshöjningar efter många år då hyrorna höjts mycket mer än andra priser? Tack. Jag tycker jag svarade på en del av de frågorna, men det här som du sa, jag försöker att svara i motsatt ände då. För det här som du sa att man plockar ut en massa pengar från bostadsbolagen, det vill jag faktiskt tala om att alla vi i oppositionen kritiserade det mycket hårt när de gjorde det. Och det är precis som du säger, det gör ju att hyresgästerna får betala dubbelskatt. Först får man betala sin hyra och sen får man ändå vara med och betala. Men det är ett avslutat kapitel, vi kommer inte att göra det. Däremot så finns det ju en liten avkastning som bolagen alltså betalar till kommunen. Men den är ju en spottstyver, det kanske rör sig om 20 miljoner för alla tre bolagen tillsammans. Och då pratar vi om att man har miljarder i omsättning. Så att de här stora uttagen som borgarna gjorde, det kommer inte vi att göra. Det kan ni vara helt lugna för. Alltså vi läser och vi vet. Alltså, de brukar göra så här. De gör order till byggherrarna och sen bestämmer. Och inte lyssnar alltså. Folk boende som i området alltså. Alltså det betyder, ge order till byggherrarna. Och sen gör beslut att de ska fortsätta och bygga. Jag är inte riktigt säker på att jag hänger med dig där, men just när det gäller det här med att plocka ut pengar, det tycker jag att det är helt kristallklart att det kommer vi inte att göra. Sen har du helt rätt i att det är väldigt, väldigt orättvisa villkor mellan hyresrätt och villor, alltså och villor till exempel. Men det är ju en regeringsfråga och det hoppas jag att den här nya regeringen ändrar på. Att de här villkoren är orättvisa. Till exempel rotavdrag som bara man kan göra om du äger ett hus till exempel. Som inte hyresrätten kommer i åtnjutande av. Så där hoppas jag att det sker på den nivån. Att man har en bostadspolitik på statlig nivå också. Så inte bara på kommunal nivå. Där jag tycker att vi i den nya majoriteten har väldigt stora ambitioner att förändra den här bostadspolitiken. Men just den här orättvisan håller jag fullständigt med dig om. Sen när det gäller så är det någon som har slagits för att låga hyreshöjningar eller inga hyreshöjningar alls, så är det vi. Och nu är det ju Hyresgästföreningen som har precis börjat förhandla med bolagen om hur kommer det att se ut i höst. Vi har gett signaler om att vi vill se låga eller inga hyreshöjningar. Nu får vi se vad Hyresgästföreningen går in och kräver. Och där så är det ju ni som jag antar är medlemmar i Hyresgästföreningen som också får pressa på Hyresgästföreningen nu i de här förhandlingarna. Ursäkta mig, jag är lite utanför bara en några sekunder. Allmänheten kommer. Jag vill passa på eso. Vi är som Ann Margareta och ni är majoriteten. Att om Moderaterna plockat pengar liksom för att överföra för att göra rikare och rika, jag skulle göra en gest om solidaritet. Plocka lite pengar, fixa minst en campingplats till en glösa av alla rummer som håller på tiga ute på platsen och håller på att frisa liksom i skogen. Bra, bra, bra. Det är lite spontant. Men vi kan inte, vi måste göra lite. Vi tar de som tycker att vi väntar med den frågan till efter. Alltså, det är många som profiterar på vårt boende. Jag kan bara säga det. Alltså, det gör byggbolagen. De tar ut enorma vinster. Och bankerna tar ut otroliga vinster i Sverige. Och staten straffbeskattar hyresrätten på ett alldeles förjävligt sätt. Alltså 2000 spänn i månaden betalar hyresrätter mer per 100 kvadratmeter än villor och bostadsrätter. Och det gäller både nyproduktion och gamla fastigheter enligt Hyresgästföreningen, fastighetsägarna i Sverige, allmännyttan tillsammans. Och Anders Borg har intrycket att det är rätt räknat. I fastighetsskatt. Ja, det är alla möjliga skatter. Det är totala. Frågorna. Det är runt ränteavdragen, det är ROT, det är RUT, det är
alla. Ja, men det är ju helt rätt, Arne, och det som vi kan göra, alltså kommunen kan ju göra vissa saker. Och det som jag försökt att beskriva nu, så kommer vi att göra allt vi kan inom det som kommunen kan göra. Sen så kräver det faktiskt att staten går in och gör det staten ska göra. Om vi ska kunna få en stad där vi faktiskt har blandat boende och att vi ska kunna bygga med överkomliga hyror. Då måste kommunen, jag menar att vi kommer att ta vårt ansvar, men staten måste också ta sitt ansvar. Ja, tack så mycket. Nu är det Kerstin Wikström, Siglet kallad. Just det. Ja, hej. Jag har bott och jobbat här i Husby i många år, sedan 1977. Och jag har mest jobbat här på Husby Gård. Men jag har några frågor som jag ska läsa, och en del av dem är sånt som vi redan har berört, men jag kommer att läsa det i alla fall. När man renoverar, förnyar, bygger nytt och förtätar, så finns det en risk att man glömmer de mjuka värdena, de gemensamma offentliga rummen, de sociala mötesplatserna, kulturen, idrottsplatserna och andra viktiga verksamheter. När Norra Järva bebyggdes fanns 11 kvartersgårdar och 3 renodlade ungdomsgårdar. Det var en unik satsning på det här området, och det var helt fantastiskt, tycker jag. Här fanns personal från klockan 10 på förmiddagen till klockan 10 på kvällen. Inriktningarna var lite olika, och det fanns många aktiviteter att välja på och många ledare att vända sig till. Alla åldrar var välkomna i de här verksamheterna. Idag har vi ännu större behov av mötesplatser och vuxna ledare. Här bor människor från hela världen, och naturliga gemensamma mötesplatser som är kostnadsfria behövs. Och det här vill vi diskutera vidare med er. Husby har redan idag en stor brist på mötesplatser med nedlagda kvartersgårdar, och flytten av Husby Träff till mindre men dyrare lokaler och klent stöd till kulturverksamheter som Husby Gård. Hur ska vi eller ni vända detta? Det är en fråga. Vi vill behålla våra gröna kilar. Vi vill utveckla gårdarna Husby Gård och Akallaby. Och vi vill behålla Järvafältet i ett skick så att alla kan få njuta av naturen, öppenheten och fria rörligheten. Kommer ni att lyssna på våra önskemål? Vi hoppas på möjligheter för de äldre ungdomarna som inte klarat skolan. Här har vi pratat om förut, men jag säger det ändå. Vi önskar vuxenutbildningar, till exempel folkhögskola. Hur ställer ni er till det? Och vi vill ha upprustade lekplatser och idrottsplatser för de unga. Och idag pågår ett samråd om att bygga en begravningsplats på Järvafältets viktiga friluftsområde. Hur ställer ni er till det? Jag kan börja eftersom jag slutade. Jag kan börja med den här begravningsplatsen, som jag personligen tycker är en helt idiotisk idé faktiskt. Den är, men nu är det ju så här att när vi har tittat på den här i budgeten, vi har ju sett att den kommer att bli otrolig, om man ska göra den kommer den att bli otroligt dyr. Den kommer att kosta väldigt mycket pengar eftersom underlaget, marken, är jättedålig och jätteolämplig. Och därför så har vi skrivit i budgeten att vi ska se över. Det står, alltså det finns budgeterat för ett förarbete för en projektering. Men vi har skrivit i budgeten att vi ska se över det här projektet. Och det är väldigt mycket ekonomiska skäl. Men sen måste vi vara medvetna om att en begravningsplats behövs. Alltså vi... Och den här begravningsplatsen var ju tänkt att serva både Stockholm men även Sollentuna och Järfälla. Så det var ju inte bara Stockholm den ska serva, utan den ska serva ett stort område. Och då tycker jag, det vi har sagt hela tiden, det är att vi tyckte till exempel att Hägersta Lund skulle vara bra mot crossbanan. Den ligger ganska fint där vid Hansta friluftsområde, inte så långt från våra stadsdelar och också nära till Järfälla och Sollentuna. Men så långt som vi har kommit i budgeten, det är att det står att vi kommer att se över den här begravningsplatsen. Vi kommer att se över projektet. Så långt har vi kommit nu, det kan jag säga. Alla vill säga. Ja, jag skulle vilja gå tillbaka till den tidigare frågan som handlade om trångboddhet. För jag tycker att det har man lite grann missat. Anna-Margret har sagt väldigt bra. Men jag bor i en stadsdel där alla familjer och hushåll som har kontakt med förvaltningen är antingen trångbodda eller hemlösa.
Och att bygga bostäder är en mycket lång process. Det tar flera år. Det tar 5, 6, 7 år. Och för de barn som är trångbodda eller hemlösa, det kommer att hjälpa att man bygger flera bostäder. Det vill säga att det kommer att bli en förlorad tid för dem. Och de barnen kommer inte klara sig i skolan, för att de får inte studiero i skolan, i hemmet. De kan inte sova, de kan vara väldigt trötta när de går till skolan dagen efter. Så att vi behöver mycket snabbare lösningar. Och jag menar, idag fyller FNs barnkonvention 25 år. Och om Sverige skulle ha infört FNs barnkonvention som lag, så skulle det inte ha sett ut som det gör idag i Rinkeby-Kista eller i Spångenhälsta. Så att vi har väldigt mycket att förbättra när det gäller den delen. Därför vill jag att vi ska titta på andra lösningar. Alliansen har förstört, att säga, den sociala kön i bostadsförmedlingen. Det tar idag upp till 7-8 år att få bostad via bostadsförmedlingen. Jag skulle vilja att man tittar över att man kan komplettera sociala kön. Och när det gäller för barnfamiljer som har stått i kön under några år, att man kan göra undantag. Det kommer att hjälpa de här barnen otroligt mycket. Och då har vi skyldighet att göra. Sen när det gäller frågan om Järvafältet. Vi tycker det är bra att man får lägga en begravningsplats där. Och att förlägga en begravningsplats där är ett väldigt bra sätt att bevara Järvafältet och de kulturhistoriska värdena som finns där. Största hotet för Järvafältet är inte begravningsplatsen. Det är faktiskt Förbifart Stockholm, det är E8. Och om vi vill värna om Järvafältet, då måste vi se till att Förbifart Stockholm inte byggs. Då måste vi se till att man inte breder ut de här andra motorvägarna. Det där kommer hotet på fältet. Ja, och Förbifarten kommer att bygga. Så då måste man ju titta på, utifrån att vi vet att Förbifarten kommer att byggas, vad kan vi då göra för att säkerställa att vi har ett öppet och levande fält? Och här tror jag man måste också ha förståelse för att det är väldigt olika saker att möta Järvafältet från den här sidan gentemot från södra sidan. Jag är själv uppvuxen i Tensta och har bott där 24 år. Och det är inte alls samma övergång från liksom bostadsområdena ut på fältet, utan man har en barriär av motorvägen och upplever därför fältet som mycket mer stängt och otryggt. Man kommer liksom först motorvägen och sen mitt ut i ingenting. Så från södra sidan, då behöver man göra saker om man vill ha ett öppet, levande, tillgängligt fält. Och därför så tror jag att man måste mötas här någonstans. Så här, hur kan man utveckla fältet, kanske skapa bättre sammanlänkningar mellan norra och södra sidan och ändå behålla det som en yta för mötesplatser, spontanidrott, att uppleva naturen. Jag tror att gravplatsen är en sån sak som gör att det blir mer liv och rörelse, som gör att det blir en mötesplats för fler människor som inte faktiskt kommer beröra närmast området här så mycket, utan mer kommer beröra den del av Järvafältet som möter Tensta. Jag tror att det kan vara positivt. Vi kommer också utreda nu att faktiskt anlägga ett utomhusbad på Järvafältet, någonting som jag vet att många har efterfrågat under en väldigt lång tid, som också skulle kunna öka attraktiviteten och rörelsen. Så att man helt enkelt, oavsett om man kommer från norra eller södra Järva, kan uppleva fältet som en trygg och välkomnande oas, istället för att det blir liksom en tomt plats där det inte finns så mycket människor på vissa delar. Men alltså, jag tror faktiskt inte att en begravningsplats blir en livlig mötesplats. Det har jag väldigt svårt att tro. Men vad heter jag, vad vi borde göra är att man ska ha ett programarbete för hela fältet. För som det har varit nu under alliansen så har man, oj vi bygger Stockholmsporten, en massa bostäder. Oj vi bygger en begravningsplats. Oj vi bygger ut E18. Oj vi bygger Förbifarten.
Till slut är det helt kaotiskt. Inte ens de av oss som försöker att hänga med i politiken ser snart vad finns det på det här fältet. Samtidigt som det som Emilia säger, ett utomhusbad, det är det tycker jag som vi ska arbeta för. Det har man, så länge jag har bott i Rinkeby, och det är 30 år, så har jag stått på varenda politiska agenda. Vi vill ha ett utomhusbad på Järvafältet, och det kommer allt möjligt konstigt men inget bad. Så det tycker jag är en av de sakerna vi skulle vara ensam i, att vi ska slåss för det här utomhusbadet. Sen tycker jag vi ska ha ett programarbete för att titta vad är det som vi ska göra med hela Järva. Och jag tycker fortfarande att den här begravningsplatsen skulle passa otroligt bra vid Hägerstalund nära Hansta friområde. Det skulle vara jättefint, och det skulle också vara tillgängligt för folk på Järva och alla andra. Men det viktiga tycker jag är att vi tillsammans skulle komma överens om det här. Ett programarbete för Järva med den här medborgardialogen från början, så det inte dyker upp något torn eller något konstigt hus som ingen av oss har varit med och diskuterat. Allmänheten. Ja, men alltså allmänheten, vi kommer ha en allmänhet. Kan vi inte lägga om den redan nu, för jag tror att det är där att alla kommer hit. Ja. Ja. Låt Inga få göra ett kort inlägg. Inga avser att förberett den sista frågan. Inga har det. Låt henne komma in först, och sen tar vi en givet diskussion. Det är inte lätt att komma sist, och särskilt när alla skulle önska att jag inte säger någonting. Jag får hoppa över lite. Ja, om jag läser utan att tänka går fortast, då får ni vara ett och annat gammalt också, som jag sagt förr. Alltså, jag är glad att ni är här. Det är förhoppningsvis ett första steg till en dialog om viktiga boendefrågor. Invånarna har tidigare kallats i diskussioner i samband med storstadssatsningen och ytterstadssatsningen på 90-talet. Befolkningen förändras emellertid undan för undan. Föreningslivet, som var mottagen av EF-stug, blev mindre efterfrågat och synligt. Många av de nya invånarna saknar arbete och utbildning. Skola och myndigheter fick nya och flera uppgifter samtidigt som mycket av tidigare service lades ner på orten. Det där vet vi alla. Urbaniseringen av Stockholm väckte drömmar om megastaden hos stadsdelsplanerare och byggherrar. Man skissade visioner helt utan föregående diskussioner med de boende. Detta av Svenska Bostäders planer för bostadsbeståndet på Tranhemsgatan resulterade i protester och torgmöten. Vi kände oss allt oftare rejält överkörda av olika myndigheter, och vi märkte att vi kan påverka våra protester. Nätverket Järvas framtid tog form. Och den 24/2/2014 i år, alltså, bildade invånarna Norra Järva stadsdelsråd, som kallat denna frågestund. Nu kommer vi till vad jag vill. Vi ser fram emot en dialog om de viktiga frågorna. Vi kan hjälpa till med våra kunskaper om lokala resurser och behov. Här finns invånare med väl genomtänkta konkreta förslag på lösningar av ortens olika problem. Men också hur man här på ort och ställe borde utnyttja den fantastiskt unika kunskapsresurs som finns här. Det säger jag varje dag. Men det är unikt alltså. Storstockholm behöver det här. Det ska vi klara. Men vi saknar fortfarande öppna mötesplatser, påstår jag. Vi får höra att vi redan har så många lokaler, ungdomsskolor till exempel. Men vi behöver lokaler där alla kan mötas. Gamla och unga från alla slags kulturer. Någon påstod, om ni vet vem, att generationsklyftan är ett hot mot demokratin. Och jag föreslår därför att föreningslivet, det vill säga föreningsam, stadshusrådet med flera, får tillbaka gamla husbeträtt, Oslo 8. Fastigheten får enligt beteckningen RC endast användas för sådana ändamål som har kommersiell, social och kulturell anknytning till stadsdelscentret. Det här kan ju vara aktuellt nu för processen med centrum här. Kolcenters 70-80 telefonister tror jag förmodligen kunna flyttas igen utan större besvär. Vem har jag sett för? Deras insats. Inslussning i samhället. Tack så mycket. Jag vet inte om vi ska gå direkt på ytterligare frågor eller om ni gör en kort kommentar bara. En kort, men kör på den här.
alltså nu måste jag ha hjälp att anteckna dem som räcker upp handen här. Jag kan inte se vem som kommer först. Du kan göra det. Ja. Börja här på första bänken. Jag tror att Abdul, nej vänta, Haji Farah var först. Han med mössan, Haji Farah. Tack. Jag vill tacka rådet som har organiserat en möte. Och jag representerar från Rinkeby, framtida kommitté. Och vi, Husby och Rinkeby, är tillsammans. Jag lämnar en liten extra till er. Så jag till vattenterapi. Vi har en förslag från Tensta, Jobbtorget.